Så, kära vänner, då är klockan slagen 7 och vi samlade här för att prata om Inger Edelfelts senaste bok. Så välkommen Inger, jättekul att sitta här med dig och göra det här ihop. Och välkommen alla ni som har klickat er in på det här webbinariet. Och som ni ser så ser ni inte er själva utan ni ser oss. Men ni kommer kunna skriva era frågor i chatten och vi kommer ha lite tid för frågor i slutet förhoppningsvis. Så är planen. Så det går alltid att kommunicera med oss i chatten om det är någonting. Ska vi köra igång, Inger? Ja, gör det. Ja. Anledningen att vi sitter här, det är ju den här härliga boken om snö och guld. Och när jag bestämde det här med dig, då hade jag bara läst om boken och tyckte att den här verkar så spännande, om kreativitetens betydelse för vår läkning och en härlig roman om det. Det lät jättelockande. Och sen läste jag boken och blev så berörd av den här flickans resa. För vi får ju följa Mirandas resa från liten och hela hennes uppväxt och de här utmaningarna i hennes familj och hur hon har hjälp av sitt skapande ganska från ganska tidig ålder. Så det är ju, och det här är ju ett sätt att beskriva den här resan. Vad skulle du säga är det som står ut här i Mirandas resa? Vad handlar Mirandas resa om? Jag kan börja med att säga vad det var som gjorde att jag ville skriva boken. Och det var att jag alltid har velat berätta, eller har berättat också tänker jag, om just det som du nämnde, nämligen det här med den inre världen och kreativiteten, uttrycket för den inre världen, fantasin. Hur det faktiskt kan ge lindring och till och med räddning under perioder när en ung människa eller en människa överhuvudtaget har det svårt. Sen hade jag väl andra ärenden också. Ett ärende var att berätta om en ung människa som kanske betedde sig väldigt märkligt i andra människors ögon, men att göra hennes beteende förklarligt utifrån hur hon är behandlad och hur hennes verklighet blir tilltufsad. Hon har det ju ganska jobbigt på många sätt. Hon har det svårt hemma med relationen till sin mamma. Hon är mobbad i skolan. Och hon beter sig vid åtminstone ett tillfälle ganska desperat. Så att omgivningen börjar beskriva henne som konstig eller knäpp eller så. Och det här är ju någonting med liksom, man förstår ju verkligen hennes resa, precis som du säger. Nej, men vad skönt. Ja, men det gör man, tycker jag. Ja. Man förstår varför hon känner på det här sättet. Och man fångas ju verkligen av hennes öde. Hur ska det gå för henne? Och någonting som jag tänkte på också, det var det här perspektivet som du har. Att från början så är det ju mycket mammans beskrivning av barnet. Du är så här. Och så mer och mer så är det barnet som blir vuxet och ser mamman utifrån. Det är en väldigt fin gestaltning av vuxenblivande, tycker jag. Ja, och det är väl naturligt att det ser ut så också. Därför att det är väl på ett sätt det som är vuxenblivande. Att man lyckas skilja det som är ens egen kärna från det som omgivningen kanske har försökt bracka på en. Mm. Och i det här fallet så är det ju en ganska så smärtsam identitet som hon får sig påprackad i familjen, får man säga. För att mamman tycker, så fort hon ser sin baby så får mamman för sig att babyn Miranda då faktiskt tittar kritiskt på henne, kanske till och med hatar henne. Vilket ju är en väldigt märklig projektion att lägga på en baby. Mm. Mm. Ja, verkligen. Men du beskriver ju hur hon, Miranda, från väldigt tidig ålder ägnar sig åt bildskapande. Mm. Och hon drar sig tillbaka i sitt rum och hon ritar och hon skapar en hel fantasivärld. Kan du beskriva hur den världen hjälper henne? Ja, det första jag vill beskriva är kanske egentligen den, i ett
kort sammanfattning, den långa vägen fram till den här boken. Mm. Därför att den har liksom blivit skriven och sen, ja, det här var nog inte riktigt bra. Och sen har jag låtit lite människor läsa den och sen har den värkt fram i den form som den har nu. För från början så berättades den här berättelsen. Flickan har ju två terapeuter. Och från början så berättades den här berättelsen av en terapeut. Sen så småningom berättades den av en författare som hade fått uppgiften av en terapeut att tolka den här bildberättelsen som flickan hade gjort. Då var flickan dessutom död. Sen upplivade jag flickan och sen så småningom, det här var dessutom två böcker. Det var en bok om Miranda ur terapeutens synvinkel och sen så var det den här fantasyberättelsen som flickan skriver och ett tag var den till och med på blankvers och hexameter. Så att jag har verkligen fått killa en förfärlig massa darlings för att komma fram till den egentligen ganska enkla lösningen att flickan själv fick berätta eftersom hon inte alls är död. För varför ska alla unga tjejer som har det svårt liksom, varför ska det liksom vara så vanligt att böckerna handlar om att de dör, tänkte jag. Så att det är klart att hon ska överleva den här uppväxten. Det är så roligt när du beskriver det här, för då får ju vi en inblick i författarens vardag, så att säga, med det här vävandet av berättelser och som du får till dig utifrån och liksom skriver på olika sätt, hexameter eller inte och så vidare. Så att du, hur länge har du jobbat med den här boken skulle du säga? Det är väl åtminstone 6 år, alltså ganska tufft jobb. Mm. Men du, då tänker jag att jag skulle fråga, hur, och det som jag vet att du alltid får den frågan, eftersom du jobbar så mycket med bild och är också illustratör, hur mycket är självbiografiskt i en sån här bok? Alltså det är ju ungefär lika mycket självbiografiskt som det brukar vara i det jag skriver. Jag kan säga en del av situationerna har jag varit med om, verkligen inte alla, för att jag tror att en beskrivning av min uppväxt skulle inte ha blivit så dramatiskt. Jag satt mest i ett hörn och tecknade visserligen, men jag har ju heller ingen lust att säga att det där är påhitt och det där är inte påhitt, därför att då läser ju människor boken så. Mm. Så att nej, det är inte en självbiografisk berättelse, men hennes känslor har väl jag haft i olika perioder av mitt liv, många av dem. Och vissa, inte jättemånga detaljer eller situationer är också tagna i mitt eget liv, men det är verkligen en roman. Jag tänkte att det är viktigt att göra det tydligt på ett sätt, och samtidigt så kan jag verkligen förstå det här, att det är klart att man tar från någonting man har upplevt, alltså bitar så här, att någonting som händer eller en saga eller någon som sa någonting och hur det blev, fast det inte är din historia. Det här är ju en alldeles egen historia. Det kan man verkligen, jag tror, känna. Att om man skriver den här typen av psykologiska berättelser som jag ju gör, så gör man så. Det finns naturligtvis författare som gör på ett helt annat sätt, studerar, researchar och så vidare, men då blir det en annan typ av bok. Hur tycker du att den här boken har blivit mottagen? Jag har ju blivit förvånad över hur väl den har blivit mottagen. För att jag har väl känt mig lite i skymundan ett antal år. Och jag är glad att den här boken blev uppmärksammad i tv på ett väldigt positivt sätt vid två tillfällen och annat. Det jag kan känna mig lite fundersam inför är att två saker. Och en är att flera av kritikerna har gett den här flickan en diagnos, eller flera, utan vidare. Och jag har ju i min bok inte gjort det. Jag är ytterst tveksam till att det som händer henne har någonting med en psykos att göra, till exempel, vilket flera av kritikerna har tagit för givet. Det skulle ha blivit en helt annan bok, tror jag. Nu har jag inte så jättestor erfarenhet av psykoser, men jag tror att det skulle ha blivit en annan bok. Och det andra är att jag tror de kritiker som har varit mest positiva har också varit det på ett lite urskuldande sätt. Därför att de har tyckt att liksom, vänta nu, är inte det här en utvecklingsroman? Påminner inte den här boken lite grann om någonting som skulle kunna kallas för en ungdomsbok? För att en utvecklingsroman kan väl i nuläget inte vara någonting annat än en
ungdomsbok. Och tänk att jag tycker ju om den ändå. Jag tycker faktiskt väldigt mycket om den ändå. Men jag måste ju göra den här reservationen. Och det har väl gjort mig både lite förvånad och lite ledsen kanske. Därför att det här att det skulle vara någonting barnsligt med en utvecklingsroman. Och kanske till och med någonting orealistiskt med en roman som handlar om att en människa faktiskt får större frihet. Större självkännedom, större integritet och frihet i sitt liv. Och att det går att liksom lyfta sig med hjälp. Av både sina egna resurser, för det vill jag också säga att den här tjejen är ju en tjej som har mycket resurser fast hon är fragil liksom. Och att det finns hjälp i omgivningen och att man faktiskt kan få ett liv, både ett yttre och ett inre liv, för från början har ju den här flickan mest bara ett inre liv och det är fantastiskt, det är en resurs men hon behöver ett yttre liv också. Men att den här typen av personlig utveckling är möjlig tycks vara provocerande eller orealistiskt för somliga, jag vet inte. Så tolkade jag det. Alltså, det där är väldigt intressant. Jag tänker när du säger det att det här med fack, att man vill liksom sätta etiketter på både en bok, är det en ungdomsbok, är det en roman? Om man vill sätta etiketter på människors tillstånd, är det här en psykos eller är det liksom en desperat handling och så? Och jag tänker att det här med fack är någonting som begränsar oss. Och då börjar jag tänka så här, du har ju skrivit olika slags böcker. Du har ju skrivit ungdomsböcker, romaner, du är bildkonstnär. Liksom, ja. Du väver väl ihop det här inom dig. Jag kan föreställa mig att det här med genre, alltså med genrer och fack och etiketter kanske inte riktigt vad du vill ha på dig. Alltså nu när jag pratar med en terapeut så är det omöjligt att inte liksom nämna det här med delpersonligheter, för att det känns ju lite så att det är inte bara så att de här personerna jag skriver om delvis är utarbetade delpersonligheter. Det är ju också olika delpersonligheter i mig kanske som utövar de här olika modaliteterna. Och det tror jag inte heller är så ovanligt. Nej. Men jag skulle vilja gå tillbaka till det här med etiketterna och det. Du får stoppa mig om jag ger för långa svar. Ja. För att det finns ju ett avsnitt i den här boken också där Miranda liknar sina kompisar. De går i lekskolan tillsammans då när hon är väldigt liten. Och då samlar de här flickorna på askar. Och Miranda undrar vid ett tillfälle lite förtvivlat sådär om inte de här flickorna också ligger i askar. Eller kanske till och med är askar. Att det är så att man ska vara en ask. De här faktarutorna som man blir utsatt för i intervjuer, de heter ju till och med boxes på engelska, och jag känner mig ofta när jag ska fylla i det där liksom, som att ja, men nu blir det väldigt trångt, väldigt inboxat liksom. Eller hur? Men du, är inte det här kanske hör inte alls hit, men jag tänker på det här med konstnärskap, alltså att utöva kreativitet, att vi ofta får höra ja, det där kan du kanske inte försörja dig på, men liksom skaffa dig ett riktigt yrke, det där kan du ha vid sidan av, alltså hur ett, och jag tänker att det här med kreativitet är ju mycket större än så, det är liksom, de här boxarna är ju för små för oss. Och det är också en del i den här flickans resa när hon ska, vad ska jag säga, claima sitt konstnärskap, och hon får ju visst stöd av sin pappa där, men det är ju också ett stöd som är inte så mycket stöd. Kan du berätta om vad som händer när de besöker de här bröderna? Då måste jag ju säga att det här har jag ju faktiskt varit med om. Ja, jag kan tänka mig det. Dock inte riktigt på det sättet som beskrivs i boken självklart. Men det var faktiskt så att min pappa, som inte hade samma yrke eller någonting som den här mannen i boken, som är flickans pappa, tog med mig till några olika konstnärsbekanta, för att han tänkte liksom att ja, men flickan gör teckningar så, eller målningar till och med. Jag var väl 15-16 kanske. Så att jag blev medtagen. Och det var ungefär som i boken att slutklämmen från min fars goda vän var att ja, men flickan kanske kan bli teckningslärarinna. Däremot så fick jag ingen kommentar om mitt utseende som flickan i boken får.
Men alltså när du fick det då, då blev det ju inte riktigt så för dig, utan du fortsatte ju ändå. Nej, men du förstår att psyket kommer ju till ens hjälp på olika sätt. Jag var nämligen så outsägligt grandios. Så att... ja, okej. Okay. Så att jag ville inte bli teknisk lärarinna, utan jag kan väl säga, jag hade en, ser jag ju nu, fullständigt orealistisk bild av min egen begåvning. Men jag tror att den hjälpte mig att komma vidare. Det tycker jag, det låter som en väldigt bra sak att ha när man är tonåring liksom och ska ja, göra det här. Ja, men psyket är väldigt listigt. Ja. Men du, det är det ju i boken också, även om psyket är listigt på krångliga vägar ibland. Hon är ju jättemodig, eller ja, hon kanske inte är modig ens en gång. Hon fortsätter ju bara i alla fall, trots att hon får de här vad ska man säga, nedlåtande kommentarerna. Ja, och jag... Så får hon ju, och det fixar ju pappan också, hon får ju en bildterapeut, är det väl, någon sorts bildterapeut. Hon är väl kanske inte så professionell, den här kvinnan, men hon är ju väldigt intresserad av huvudpersonen i alla fall. Det är ju ett skifte i boken där, när den här kvinnan kommer in. Det är ju en frisk fläkt. Det har ju varit väldigt mycket mamma, pappa och Miranda. Och det här instängda som har varit med mammans och pappans relation som inte funkar. Och, så, och mamman som inte mår bra och faktiskt tar ut det på Miranda. Kan du berätta hur du tänkte med de här terapeuterna? Liksom? Ja, alltså de det var ju den här också. bildterapeuten som faktiskt skrev boken från början. Så hon var ju med. Okay. Och det var ju tanken då att hon på sin åldershöst var väldigt plågad över hur liksom oprofessionellt hon hade hanterat den här situationen med flickan. Så att det var upprinnelsen till den första versionen av boken. Så att bildterapeuten fanns redan där. Mm. Sen byggde jag ju på henne med en annan typ av terapeut också när jag bestämde mig för att det skulle gå bra för flickan. Så då tänkte jag att hon behövde en sån här stadig, stödjande, grundande, lite äldre modersfigur. Som grundar henne helt enkelt, får man säga. Det är väldigt intressant som terapeut att läsa om de här terapeuterna. Ja. När den första är så här lite jättehärlig och jätteengagerad, men sen tappar hon liksom intresset för hon, hennes liv tar en annan riktning. Ja. Och jag tänker liksom att jag vet inte. Jag märkte att jag liksom men så där kan hon ju inte göra. Men Miranda verkar ju ta det med jämnmod. Flickan verkar ju liksom inte, hon verkar vara väldigt så försonande inför det här som hände. Och så får hon använder ju igen sin fantasi liksom till att inte erkänna för sig själv att hon faktiskt är övergiven, utan att hon liksom fortsätter ha den här terapeuten inom sig som någon sorts övergångsgestalt på något sätt. Så att även när du beskriver det så här, då är det ju uppenbart hur mycket psykologi du tänker på eller har med dig när du tänker så, när du bygger upp en sån här historia. Alltså hur psyket är. Jo, men det skulle ju kunna gå att läsa den här boken som en sorts fejkad fallbeskrivning. Mm. Jag har ju gått i väldigt mycket terapi själv och jag har ju också en kortare utbildning till sen coach och existentiell coach och har arbetat deltid i, jag tror att det är 13 år sammanlagt, med att ta emot människor i samtal. Stödsamtal gissar jag att det skulle kallas för av Socialstyrelsen eller någonting sånt. Och nu har jag en paus i det. Men någonting jag kunde lägga märke till var ju, som i den här boken, den oerhörda betydelse som modern har. Som är så grundläggande som man kan nästan säga att man ser världen genom den slöja som har lagts på en av relationen till modern. Man ska ju inte spoila för mycket här hur det går, för att det är ett väldigt bra slut i boken tycker jag. Men jag tänker att det här när hon kommer till, när hon kommer ut så att säga. Det är ju en fas när hon kommer ut i världen mer. Hon går ju till en konstnärlig folkhögskola. Ja. Och hon folkhögskola, det var tydligen svårt. Ja, precis. Folkhögskola som finns.
fortfarande. Fast, ja, fast några tycker att de inte ska finnas. Ja. Men det är en annan webbinar. Men jag tänker, jag märkte att när hon kom ut så var jag så här, undrar hur ska gå nu? Ska hon klara det här? Nej, nej, vad farligt det kanske blir. Men för Miranda var det här att möta världen, det blev ju mycket enklare än vad jag trodde det skulle bli. För hon märkte ju att andra hade faktiskt haft det ganska tufft också. Kanske ännu tuffare än hon på många sätt. Mm. Nej, så de människor som är på den här folkhögskolan har ju väldigt mycket i ryggsäcken de också. Sen har ju Miranda då återigen, hennes psyke förser henne med en slags välgörande förakt. Som vi som vuxna förstår är ett försvar mot de här andra personerna på folkhögskolan. Så att hon liksom kan fortsätta känna sig lite överlägsen. Så att där är hennes psyke listigt igen. Mm-hmm. Kan man väl säga. Även om det kanske är delvis till hennes eget förfång. Men du, kan man säga någonting om hur den här fantasivärlden hjälper henne egentligen? Ja, det ska vi kanske gå in lite grann på. När den här livet har tagit den här lite olyckliga vändningen som vi kanske heller inte ska säga så mycket om. Men där Miranda blir väldigt, väldigt isolerad. Hon har precis slutat, jag menar hon ska börja gymnasiet och man behöver ju inte gå gymnasiet. Så hon vägrar helt enkelt gå gymnasiet. Och sysselsätter sig helt och hållet med sin berättelse, bildsatta berättelse om det här fantasilandet som heter Loania. Och där är huvudpersonen en flicka med diverse magiska krafter som heter Guld. Som har en mamma då som, ja det kan man tänka sig. Mm. Att Guld tar över och bär mycket av den här flickans trauma. Som flickan kanske inte kan se så tydligt på själv. Därför att det skulle förmodligen inte vara nyttigt för henne i den perioden att göra det. Så att istället så får hennes hjältinna bära mycket av hennes trauma. Mycket av hennes resurser också i den här inre världen. Där huvudpersonen, man får väl säga att hon nästan får någon sorts visioner eller fantasier som hjälper henne att lägga in sitt eget liv i den här berättelsen och göra det tydligt utan att se det för tydligt själv. Men man kan ju säga att det här är ju då en väldigt ung person i din berättelse som gör det här. Och där du säger den här fiktiva personen bär hennes trauma. Men det är ju, allt det här är ju inom Miranda själv. Så det är ju som att det här är ju någonting i henne som bär henne själv på ett sätt. Mm. Kan man inte säga så? Det kan man absolut säga. Återigen, det listiga psyket producerar gestalter och symboler. Jag var ju väldigt intresserad av Jung ett tag. Inte så att jag liksom har läst speciellt mycket av Jung, men tagit till mig det här intresset för symboler och bilder. Mm. Och också i mitt eget liv haft erfarenhet av att ha blivit hjälpt av symboler och drömmar som har dykt upp. Så att det kändes väldigt levande för mig att berätta om. Mm. Men tycker du att ditt skapande har utvecklat dig då? Du har ju skrivit och skapat bild på så många olika sätt under många år. Tycker du att det har liksom utvecklat dig som person? Tror du det? Det har väl varit, dels har det väl varit en trygg plats för mig att vistas på. Mm. Dels så har det väl känts som ett naturligt uttryck. Ungefär som när en musiker upptäcker att oj, vad jag kände mig hemma i musiken. Så sen hade ju jag växte upp i ett hem där man var väldigt kulturellt intresserad och där det också var högläsning liksom och väldigt intresse just för berättelser. Så att jag har det väl med mig på flera olika sätt. Mm. Alltså du debuterade ju 1977, var det inte så? Med den här
duktig pojke. En av de första komma ut romanerna kallas den. Ja, om en, och som också var då en utvecklingsroman. Ja, det kan man ju säga att det var då kanske. Om en homosexuell kille. Och sen har ju du fortsatt att skriva under alla de här åren. Kan du säga att det är någon röd tråd? Någon sa till mig någon gång att författare skriver egentligen samma bok om och om igen. Det lät ju jättetråkigt tyckte jag. Men det kan ju finnas en röd tråd i ditt författarskap. Hur skulle du beskriva den? Det finns väl egentligen, det finns en huvudtråd och det är väl det här med identitet. Det speglas ju i den här romanen också. Jag menar, en viktig del som vi faktiskt inte har pratat om än är det här existentiella perspektivet. Mm. Flickan ställer sig frågor om vad är ett jag, vad är existens? Vid en väldigt tidig ålder när hon är väldigt otrygg. Och det där skapar någon sorts svindel hos henne som skulle kanske ha kunnat ge henne en psykos, men i alla fall så jag tror att det är frågor som många människor ställer sig och frågor som kan vara väldigt skrämmande men som samtidigt kan öppna ett perspektiv för att den verklighet som vi får presenterade för oss som verklighet kanske inte är den fullständiga verkligheten. För det som händer med flickan är att hon landar i det som jag skulle vilja kalla för det oförklaradheten. Hon får inget stöd hemma för det där utan hennes mamma då som ju, det ska jag också tillägga liksom, hennes föräldrar är ju traumatiserade. Jag ser inte dem som onda, de är bara väldigt omedvetna och traumatiserade. Men det hennes mamma säger är ju liksom lite föraktfullt sådär, ja du kanske ska bli filosof. Och det låter ju inte som någonting bra i hennes mun. Mm. Men nu kanske jag pratade bort mig från ämnet här. Nej, jag får ju med liksom i din tråd. Nej, men vi pratar om den röda tråden här i ditt författarskap. Ja, men det är ju den här tråden liksom där man frågar sig, är jag den som jag innerst inne känner att jag på något sätt... autenticitet, är jag den som jag djupast känner att jag... Det blir lite psykosyntes. Ja, precis. Bli den du är. Men du, något som jag slogs av i den här boken som jag tyckte var magiskt och det var att det, alltså att jag tyckte jag kände igen mig själv. Jag kände igen mig själv som barn, den här flickan som sitter och ritar. Jag kände jag så väl igen i mig själv och jag kände till och med igen en symbol som jag tror är en dröm, det här svarta klotet eller den här som jag hade också som en återkommande dröm. Och då tänkte jag, hur kan Inger skriva det här? Alltså, tror du att när vi skriver en roman som det här är, alltså, tror du att vi kommer i kontakt med någon slags... nivå där, jag tänker Jung här, det kollektiva omedvetna helt enkelt. Är det därför man kan känna igen sig i det här? Då måste jag erkänna liksom? Att det här svarta antimateriabollen, det var någonting som jag var rädd för när jag var liten. Ja. Och den är ju på ett sätt ett förebådande av den här djupare oförklaradhetsupplevelsen som hon har senare i boken på skolgården. Och det skulle, tror jag, krävas att vi hade mycket, mycket mer tid på oss för att prata om det. Därför att, Ja, det kanske är en komplex fråga, men jag tänker lite så här, för att göra det mindre eller knyta ihop det eller komma bort från att det blev så stort. Ja. Så kanske man kan tänka att när en kreativ person som hon är, hon går ju lite mellan världarna. Alltså att det är en slags overklighet att komma till den vanliga världen när man har den här fantasivärlden så levande. Är inte det också någonting som har att göra med konstnärskap egentligen? Eller? Jo, alltså jag tror ju att den här overkligheten som hon upplever, jag menar, det är ju
början på en insikt om att världen kanske inte alltid är vad vi har kommit överens om att den är. Det behöver vi inte heller fastna i. Men jag tror att det faktum att hon är så rädd och så traumatiserad skapar också en overklighetskänsla. Mm. Ja, absolut. Ja, men du som har varit författare så länge och skrivit så många böcker. Du har skrivit ett 40-tal böcker faktiskt. Det tycker jag är värt att säga liksom, i det här sammanhanget. Det tycker jag är en bedrift, verkligen. Och jag undrar, när du var ung och bestämde du dig för att bli författare? Och hur gjorde du för att bli det? Nej, men jag skulle egentligen bli världens bästa konstnär. Mm. Jag säger ju att jag var grandios. Ja, ja. Och sen så skrev jag ju också. Och jag hade först två kamrater och sen ytterligare en kamrat som jag utväxlade tidningar med. Handritade, handskrivna tidningar med följetonger i. Så att det var nog också en bit på vägen mot skrivandet. Men jag hade väl egentligen inga planer på att bli författare när jag växte upp. Jag bara författade. I och med att det var så mycket högläsning och så mycket litteratur i hemmet så blev det liksom ett väldigt naturligt element att vistas i. Men du, nu har ju du kommit ut med den här boken och den har ju faktiskt blivit uppmärksammad och fått väldigt alltså positivt mottagande på flera sätt som du nämnde. Vad är ditt nästa projekt? Ja, du, ska man prata om sånt? Mitt nästa större projekt är någonting som jag har velat skriva egentligen i hela mitt liv men jag aldrig lyckats med, är faktiskt en ren fantasyroman. Men jag är fortfarande inte säker på, jag har skrivit en massa och sen så har jag lagt det i papperskorgen och sen har jag börjat på nytt. Så att det kan antingen inte bli någonting alls eller också ta massor med år tills den ser dagens ljus på ett eller annat sätt. Mm-hmm. Och kanske, den kanske kommer i hexameter då, till slut. Man vet ju aldrig. Nej, det tror jag inte. Det här med hexametern, det var nog ett sätt att göra sig märkvärdig lite grann. Ja, okej. Okay. Ja, lite komplicerat kanske. Ja. Men du, den här boken är ju väldigt, den är ganska tjock den här boken faktiskt. Ja, den blev ju det faktiskt. Men samtidigt är den ju väldigt lättläst. Och jag undrar om det var, alltså den är väldigt luftig. Den ser ut så här, sidorna, alltså det ser ut så här. Det är många som har uppskattat det faktiskt. Ja, det har jag hört flera som har sagt också om den här faktiskt. Var det någon tanke bakom det? Eller bara blev det så? Det är snyggt, det är lite poetiskt. Det bara blev så att det blev lite andrum. Jag menar, jag är ju väldigt förtjust i det där med att det ska vara lite andrum här och där. Mm. Att, det hamnade väl i texten också. Jag tycker att texten får en speciell poetisk, speciellt i vissa delar, när det är så här korta, liksom bara en mening och sen en paus och så en mening till. Mm. Ja, det kanske också hinner landa på något sätt. Ja, jag tyckte att det blev så, verkligen. Mm. Är det något stycke som du skulle vilja läsa? Alltså, jag kan ju läsa, nu läste jag ju det tror jag på tv också, men jag är ju väldigt förtjust själv i den här direkta inledningen. Ja, får vi ett lite smakprov här. Hur mycket tid har vi kvar? Vi har 10 minuter kvar. Om ja, vi vill. Men då kör jag här. Ja. Ett foto av en mor och ett nästan nyfött barn. Det är du och jag, Gerda. Men du ser så varmt och innerligt på mig. Det förbryllar mig. Du bär en sommarklänning medan jag är inbyltad i mössa och skyddande höljen, en liten kolmask bara. Ansiktet är pyttelitet, ögonen stängda, kanske sover jag. Är det därför du kan titta på mig så ömsint, för att jag inte ser på dig? Genom alla år återkom du ju till det där med min blick. Hur kritiskt jag tittade på dig redan som nyfödd. Det var något att skämta om och du gjorde det ofta. Min tro
är att blicken hos nyfödda barn handlar om den svarta rymd de kommer ifrån. Det stora, oförklarliga, obenämnda speglas fortfarande i deras ögon. Så det var nog det oförklarliga du såg och inte tålde anblicken av. Du fick en chock. Där du hade väntat dig villkorslös kärlek, där fanns det svart rymd. Men ändå, hur kunde du få den där fixa idén? Hur kunde du tro att ett nyfött barn kan kosta på sig att hata sin mor? Mm. Ja, precis så där. Precis så där griper en tag i den här boken, tycker jag. Mm. Verkligen. Och så tänker jag att det är så härligt att kunna säga så här nu i slutet av det här samtalet och när man har läst boken, att den här rymden, den här stora rymden som livet är också, det här oförklarliga som vi ska ta oss an, att den här flickan blir en ung kvinna som tar sig an det här. Hon kan leva med den här rymden till slut. Mm. Det känns lite härligt att kunna säga det i alla fall. Ja. Att det går bra på det sättet. Sen, ja. Sen är det mycket utmaningar som hon har på vägen dit. Mm. Sen får man ju också säga en annan sak som jag ofta brukar få höra om mina böcker. Och det är ju det att mitt uppe i det här outgrundliga och i alla de här smärtsamma situationerna och känslorna som hon har, så finns det ju humor. Mm. Det som jag brukar kalla för ofrivillig humor. Mm. Och det är hur då ofta ofrivillig? Nej, men alltså det uppstår ju ofta situationer i mina böcker, liksom det har varit i mitt liv, att den inre världen kolliderar med den yttre. Mm. Till exempel de här gestalterna som hon har hittat på i sin fantasi, de hittar hon ju på något sätt i verkligheten, den här kärlekshistorien liksom som hon har, där hon tycker att den här mannen påminner om en av hennes påhittade personer. Och han menar, han är ju inte alls så. Han lever kanske inte helt upp till det. Nej. Nej, men det ska vi inte avslöja så Nej, mycket. Precis. Nej, men precis som livet är. Mm. Det är precis så. Nu har vi fått lite frågor, Inge. Ja, ska vi titta på dem? Jag kan läsa dem här. Okay. Det är en fråga som har kommit. Tack för fint samtal. Det är Monica Katarina Frisk som skriver. Hon har två frågor. Jag har inte läst din bok än. Hur tänkte du när du skriver att modern tror att en baby kan hata sin mor? Och hur ser du, Inger, på att konstnären, artisten, plockar ner något från existensen som kan vara allmängiltigt och öppnande för betraktaren eller läsaren? Ska vi ta den första frågan först? Ja, men det är inte hur tänkte så... du? Ja, jag tänkte som så att jag har ju haft en förfärlig massa samtal med människor om deras mammor. Mina väninnor eller vänner liksom och annat liksom i andra sammanhang. Och då har jag ju förstått att det är inte så ovanligt att en mor läser in en massa saker hos ett barn som själva verket kanske inte alls finns där. Mm. Projektion som det kallas. Typ. Ja, typ, precis. Och jag tänker också avund är ju inte så ovanligt. Nej. Som en del i det där också, faktiskt. Jo, hon säger ju det till flickan hela tiden, att hon är så egoistisk. Ja. Mm. Mm. Sen får man ju inte veta så mycket om mammans bakgrund. Man får ju veta tillräckligt mycket för att förstå att hon har med sig väldigt smärtsamma erfarenheter själv. Mm. Och att hon inte riktigt vill titta på det i sig precis. Själv. Och även pappan faktiskt. Även pappan, ja. Mm. Och där har jag tänkt mycket när jag skrev boken. Har jag tänkt mycket på Alice Miller. Och det hon skriver om traumatiserade föräldrar. Och som inte bara är traumatiserade av enstaka erfarenheter i sitt eget liv. Utan av barnuppfostran och liksom hela samhället. Mm. Och hur föräldern då på något sätt måste kanske se igenom det här. För att inte fortsätta liksom vidarebefordra den här skadan. Mm. Och det är ju där som det här med terapi och personlig utveckling kommer in, tänker jag. Och det, nu tänker jag lite som terapeut att jag har hört många säga det. Åh, jag vill bli en bättre förälder. Jag vill inte att det här ska gå vidare till mina barn. Och då brukar jag faktiskt kunna säga,
liksom att det du gör nu är ju ett sätt att ja, man förstår sig själv bättre. Men ja. Att de här personerna, föräldrarna i boken, har ju inte fått den hjälpen eller det stödet. Nej. Faktiskt. Det fanns ju inte heller så mycket diskussioner om det på 70-talet. Vi kanske inte ens har sagt att den här boken utspelar sig på 70-talet. Nej, det har vi inte sagt. Nej, men nu sa vi det. Ja, det var ju också en sak som jag kände igen mig i när hon blir tonåring. Hur hon klär sig, när du beskriver hur hon klär sig för att vara cool. Åh, vad jag kände igen mig i det. Och de här svarta, det var någon svart väst och de här byxorna och det här var, hon var lite speciell liksom. Jag kände igen det jättemycket. Monica hade också en annan fråga. Hur ser du att konstnären, artisten plockar ner något från existensen som kan vara allmängiltigt och öppnande för betraktaren, läsaren? Det tror jag absolut. Ofta så kanske man inte riktigt själv inser vad det där är. Jag personligen, när jag relaterar till konst i bilder, så blir jag oftast mest fascinerad av bilder som jag inte förstår varför jag blir fascinerad av. Så att det är någonting mystiskt. Mm. Och det är, kan det ju få vara, eller hur? Lite mystik och magi i att gå mellan de här världarna som vi alla gör, men som kanske konstnärskap är ett speciellt tydligt uttryck för då, som kan hjälpa andra att också gå där och uppleva sig själva också. Är det något vi har glömt, Inger? Eller? Det är alldeles säkert massor med saker som vi har glömt, men då kanske vi har sagt någonting annat istället som var lika viktigt. Ja, kanske att jag tror det också. Men då ska jag bara kolla, det finns inga mer frågor just nu. Jag hoppas att alla ni som har lyssnat får med er någonting. Och att håll utkik efter Ingers bok om snö och guld. Och håll utkik efter Inger, men försök inte att bli Ingers coachklienter, för det går inte just nu. Nej. Det är paus av olika Det är paus med det just nu, men kanske någon annan gång. Det förmodar jag att jag tänker återkomma till efter diverse pandemier och saker. Ja, eller hur? Precis. Okay. Men tack så jättemycket för den här stunden, Inger, och all lycka med ditt fortsatta skapande, och vi ser fram emot nästa. Tack själv. Och jag hörde någonting om att du höll på med någonting konstnärligt. Att du höll på med några bilder eller någonting sånt här. Ja, jag håller på med allt möjligt faktiskt. Lycka till med Ja, så tack så mycket för det. Ha det så bra. Hej så länge. Hej då.